Gjort oerhört arbete, vet du. Jag fick ett tag i däck igår som har 7 mm. De här har 5. De går ju något år till, men tar man den dubbel kan man köra året om med dem. Jag tänkte på Rolle, vet du. Han behöver kanske däck. Om de passar till hans polo. Jag skulle inte förvåna mig om det är samma. Jag ska måla dem vid silverfärgen dem först. Onödigt arbete, men det är aldrig onödigt. Det känns alltså alltid bra att kunna göra något vettigt av gamla saker. Det kallas för återvinning. Vedlikehållelse av plåt, järn. Det är sant. Men det är ju, för att ha kvar, då har jag ju dubbeluppsättning. Kan jag plocka den dubbeln på de här, vet du. Och så kan jag köra dem också om det är så. Det är pyssläcka på henne, så man måste byta, lämna in den och sen få en ny ventil igen, jävel. Det är en baggis. Det är ett däck som ventilen är trasig på. Den här. Den där är paj på en. Det är ett däck. Det får man räkna med. Så Rolle, är du intresserad? Det är bara att plocka dubben, har man året om däck. Annars har man vinterdäck. Med dubb. Man kan inte ha för mycket däckliga heller. Det blir för mycket. Jag har ju däck här uppe också. Enbart däck. Men det var ju till Volkswagen. Eller den där spanska Volkswagen. Vad fan heter de? De heter spanska Volkswagen. Med en annan sort. Spanska Volkswagen. Det är 205 45 R16. Det är fina sommardäck. 245. Nej, 205 45 R16 sommardäck. Det finns det. Ja. Och sen har jag ju 195 65 15 ligger också. Men det blir mycket nu. Snåltarmen bara skriker. Jävlar, vart är biten i huvudet? Getingjävel. Ja, de har bo, fan de har bo där, förbannat. Helvetes jävlar. Fick ett getingstick i huvudet. Det där var inget bra. De håller på. Och jag kan inte göra mycket nu. Jag kan inte hämta gräsklipparen ens. Förbannade skit. Nu är det kris. Fan också. Jag har inte sett det där. Att de byggde där. Jävlar. Jag fick ett getingstick i huvudet. Aj fan. Jävlar vad det känns. Hur ska jag fixa det där nu? Jag måste komma åt. Helvete. Jävla skit. Jag kommer inte in i garaget och kan hämta gräsklipparen ens. Måste ha mössa på mig. Och fy fan så det känns mitt på skallen. Är det bin eller humle? Är det bin? Nej, jag vet inte fasen. Kommer att svullna bra i skallen. Jag är kortklippt, vet du. Det är fan stort bo också. Aj fan. Oj vad det känns. Oj vad det känns. Fan. Hur ska jag komma och klä gräsklippar nu? Jag har inte jag sett det där. Jävlar vad det känns. Får huvudvärk. Det där blir inte lätt för mig. Komma åt och spruta, det går ju inte heller. Jag får ju klä mig. Har jag grejer? Jag kan tejpa mig. Det här måste bort. Det är dagens prov. Se. Jag har väl sombrero. Och sen måste jag ha. Jag har väl några gardiner. Sådana. Sen klä mig. Ska jag tejpa in mig? Förbannade skit alltså.
Att jag inte har sett det där tidigare. Ja, det känns inte så jävligt i skallen längre, men det var ju första. Det svullnade i huvudet på mig. Har jag radar? Räcker det? Jag har radar. Ja, men Rolle, nu vet du. Jag är jättebekymmer här. Förbannade skit man släpper. Jag gick runt och tittade om det var en getingbo, men det där tänkte jag inte på. Att den där insektsholken skulle bli ett bo för getingar. Och det är ett stort bo där inne nu. Jag måste gå igenom vad jag har för gardiner. Jag får klä in mig. Ja, jag får klä mig först med kläder. Och sen får jag ta huvudet. Handskar på armarna. Gummihandskar, räcker det? Det vet jag inte. Jag har väl handskar. Och sen tejpa mig. Jag har ju tejp. Det här blir... Här har vi handskar. Men det är inte helt. Jag har vinterhandskar. Jag. Men jag har gardiner då. Det behöver inte vara så stort. Det skynke. Det är bara att jag har en stor mössa. Det får jag tejpa. Förbannat alltså. Jag kommer inte åt gräsklipparen. De slår på direkt upp den dörren där. Det skulle jag tänkt på. Jag ska inte satt den där jävla insektsholken där. Lär pengar, Rolle. Lär pengar. Vad skulle du ha gjort, Rolle? Skulle du ha bränt upp hela garaget? Det går inte att bränna upp den jävla holken. Eller man kommer inte åt bot, va? Men fria bot kan man bränna upp. Det gör jag alltid. Jag tar en lång pinne och sen dunkar jag på lite tändvätska och sen dungar jag på, vet du. Så brinner det upp. Det brinner fort. Ett getingbo brinner upp på en gång nästan. Det är papper. Typ. Fan, har jag under gardinen någonstans? Det här blir inte roligt. Det blir dagens problem. Hitta såna här, jag har såna här genomskinliga gardiner någonstans. Så vi finmaskiga. Jag måste ju, har det varit andra dörren? Jag kommer inte använda andra dörren för gräsklipparen. Jag kommer inte åt den. Det är kört. Kört som sagt. Här är gardiner. Gardiner som sagt. Lakan. Det går inte heller för jag ser ingen med lakan. Fan. Hårt. Ja, nu gick det över. Det var ju katastrof. Smärtsamt en stund. Man ska på och titta så inte... Jag har inte nog fått in dessa grepp. Här finns det lakan. Lakan av Berkele och så att säga. Nej, den ska vara där nere. Du ser det. Varje dag man planerar nog. Jag skulle ut och cykla idag. Då blir det något annat. Varför det? Ja, men det är det som är roligt att leva. Det är livet. Skitet på golvet. Det får det vara. Och katten är borta också. Ska vi granna ut på turné. Snart. Jag ska kanske ladda det där batteriet också. Nu brukar batterierna helt i batterierna. Och ska laddas.